Nu ska vi räkna ut vad en halv plus en tredjedel plus en fjärdedel är. Då ser vi att det här är det mycket olika nämnare, så vi kan inte bara plussa ihop det. Utan vi måste se så att det blir en gemensam nämnare. Ett sätt att få en gemensam nämnare är att man tar 2 gånger 3 gånger 4. Då får man alltid en nämnare. 2 gånger 3 är 6 gånger 4 är 24. Så 24 är en gemensam nämnare. Den kan man räkna med. Men det finns också en annan nämnare som är lite mindre. Och i detta fallet så är det 12 minsta gemensam nämnaren. Det vill säga jag kan multiplicera det här bråket så att nämnaren blir 12. Det här bråket så att nämnaren blir 12. Och det här bråket så att nämnaren blir 12. Sen kan jag lägga ihop det. Då gör vi det. Då kollar vi på vad ska vi förlänga tvåan med här för att vi ska få 12. Jo, vi ska förlänga med 6. Och då blir det 6 stycken tolftedelar. Vad ska vi sen förlänga en tredjedel med? Jo, vi förlänger med 4. För då blir nämnaren 12. Och sen har vi det sista bråket. Vad ska vi förlänga därmed då? Vi förlänger med 3. Nu har vi fått nämnaren 12 överallt. Då kan vi bara räkna ihop det, för nu är det som samma enhet. 6 plus 4 är 10 plus 3 är 13 stycken tolftedelar. Så kan man svara om man ska svara i bråkform. Ska man sedan svara i blandad form så är det ju en hel är ju 12 stycken tolftedelar och en tolftedel får vi över. Här har vi 3 andra bråk som vi ska lägga ihop. Vi söker en gemensam nämnare. En gemensam nämnare får ni som sagt var alltid om ni tar 3 gånger 5. Det är 15 och så 15 gånger 6. Det blir en väldigt hög nämnare men den är alltid gemensam. Men minsta gemensam nämnaren då? Vad kan den vara? Man kan ju testa sig fram lite där. 3 gånger 5 är 15. Jag kan inte multiplicera 6 med någonting så det blir 15. 30 då? Ja, 30 skulle kunna funka som gemensam nämnare. Då ska vi se. Då förlänger vi här med 10 för att få nämnaren 30. Då blir det 20 delat på 30. Och sen har vi då 3 femtedelar som vi förlänger med 6. Då blir det 18 stycken 30-delar. Och sen har vi det sista bråket som vi förlänger med 5. 5 gånger 5 är 25. 6 gånger 5 är 30. Nu har vi fått gemensam nämnare överallt. Och den är 30. Och då är det bara att ta 20 plus 18 plus 25. Se vad det blir. Då blir det 63 stycken 30-delar. Det är alltså mer än en hel. En hel är ju 30 30-delar. Så det här är ju 2 hela och 3 stycken 30-delar. Om ni hör att det ser ut så här. Ni har blandad form plus ett annat bråk. Så rekommenderar jag att ni gör om det här första bråket till bara fjärdedelar. Det vill säga en hel och en fjärdedel är ju 5 stycken 1/4-delar. Plus 2 tredjedelar, det gör vi ingenting med. Sen söker vi en gemensam nämnare till 4 och 3. Och den gemensam nämnaren skulle kunna vara 12. Då tar vi det första bråket. Det förlänger vi med 3. 5 gånger 3 är 15. 12-delar. Och sen det andra bråket förlänger vi med 4. Och då blir det 8 stycken 12-delar. Sen är det bara att plussa ihop 15 plus 8 är lika med 23. 12-delar. Ska man sen svara i bråkform så 12 12-delar går det på en hel. Så det är en hel och 11 stycken 12-delar.